att de människor skrev. Ingen hade en chans. Det var Satan som läckte en lek. Han gör väl upp till dans. Så rusade man ut för att försvara sin stam. Man visste ändå att nu var det slut. När soldaterna ryckte fram. Han vakna män med båg och spjut. Försvara barn och fru. Och soldaterna skulle råka ut. För att stå mitt i tu. Ett isande tjut från bergets topp. Ja, det är vargen som söker bröd.